Jag heter Carl Wennberg och är professor i företagsekonomi, specifikt entreprenörskap. Entreprenörskapsforskning syftar till att belysa företagandets roll i samhället. Vilka blir företagare? När? Varför? Hur? Och vad blir resultatet av deras företagande? Både för dem själv och för andra. Mitt forskningsintresse väcktes både av min egen aktiva verksamhet som företagare, men också av mina tidigare studier. Jag ville förstå varför företagande tycks bli så mer populärt i samhället. Varför många fortsätter i företagande trots att de tjänar lite pengar. Hur företagare jämför sig med andra företagare och icke-företagare, och vad resultaten av deras företagargärning kan leda till.